Vad betyder det att tro? Vad betyder det att vara kristen och att vara döpt? Konfirmationen är ett väldigt viktigt inslag i den kristna tron. Och vi har träffat några 15-åringar som har valt att konfirmera sig. Kanske de har svaren på de här riktigt tunga frågorna. Verkligen en härlig stämning här tycker jag. Vi får ju verkligen höra att alla är ju bra som de är och sånt. Man pratar ju inte så mycket om det, vi ungdomar. Konfirmation kan man tänka att det finns många betydelser för vad det handlar om. Och i kyrkan så säger vi att det handlar om att bekräfta sitt dop. Och det där är en stor fråga vad det kan innebära. Men någonstans handlar det om att få komma till kyrkan. Få prova på vad det innebär med kristen tro. Att få lära sig utforska tron. Vad innebär det att vara kristen? Vad innebär det att vara döpt? Men mycket handlar om frågor som man får ställa sig. Vem är jag? Vem är Gud? Mina medmänniskor? Vad är meningen med saker och ting? Hur ser mitt liv ut? De här stora frågorna som jag tror alla människor ställer sig ibland. Och det känns som att man mår mycket bättre om man... Liksom det är jag och jag tänker inte liksom vara någon annan för att du ska liksom tycka om mig eller vad man ska säga. Jag vill lära oss mycket bara så här typiskt att hur man visar respekt och alltså hur man ska bete sig mot andra. Eller vanliga livsfrågor som inte alltid har med Gud att göra men de är nödvändiga. Mer, jag har lärt mig att respektera andra mer och så. Och kunna prata mer med andra, vara med andra och inte vara så blyg. Om vi har något aktuellt tema, det kan vara synd, det kan vara förlåtelse, det kan vara Jesu liv. Eller, ja, men något aktuellt tema, som kyrkligt tema som vi också försöker koppla till, det är till deras vardagsliv. Man ska vara snäll mot folk. Mm. Så de får positivt. Ja, så att de får en bättre självkänsla. Det händer ganska ofta att konfirmander säger att ja, men här får man komma och vara den man är. Här får man ställa de här frågorna och, det finns, och ni är tydliga med att, det ska, att man ska få göra det. Det ska finnas utrymme för att få vara den man är och man får inte skratta åt varandra. Och man ska få ställa de där frågorna som man kanske inte riktigt känner att man vågar göra eller vill göra i sitt man säger, vanliga skolsammanhang. Ja, men jag tror att för många så snurrar också bara tillvaron på att det går i ett. Men att konfirmationstiden också får vara ett avgränsad tid och utrymme där man får möjlighet att stanna av och reflektera kring de stora livsfrågorna. Bön är verklig. Gud hör bönen och det fungerar. Jesus för mig, han är min vän. Han är med mig i vardagen. Det roligaste med konfirmationen är väl att det är ju... kul att vara med alla kompisar och få göra massa grejer och samarbetsövningar och sånt. Men det är ju härligt och alla sitter och sjunger och alla liksom är med. Och det blir inte som, ja men det är töntigt, varför ska du sjunga och hålla på sådär? Det blir ju... alla vill vara med. Nej, men jag känner verkligen, man får en inre glädje och livslust verkligen av han. Jag tror att dels ledarrollen har gett mig otroligt mycket. Mer framåt och mer våga göra mer saker. Det bidrar till skolarbetet också, att stå inför klassen. Som ledare får du ju lära dig ta ansvar. En väldigt stort ansvar. Ett stöd till konfirmanderna, till de äldre ledarna. Att ha roligt och få skratta och busa och sådär, det är det bästa sättet att lära sig saker på. Det är väldigt roligt för man får åka iväg på läger och göra massa saker som man kanske inte har gjort förut. Och... ja, det är nu snart ska vi gå till kyrkan, ska ha gudstjänst och... jag och några andra, vi ska uppträda med låten Don't Stop Believing av Journey. Och det kommer vara mycket folk och jag är lite nervös, men det blir säkert jättekul. För de flesta blir det en dag som man faktiskt minns. Så att det blir en stor dag, man kanske inte har de förväntningarna innan. Men det brukar kännas väldigt på
både stort och högtidligt. Men sen upplever jag att många också blir väldigt gripna när det är dags för själva förbönsmomentet, konfirmationsakten. När man får komma fram till altaringen och knäfalla och så får var och en personlig förbön med handpåläggning. Ett allvarsam och otroligt högtidlig stund när det är som att, ja, men att Guds ande faktiskt finns väldigt påtagligt i rummet där. Vi tar sätta fast rosorna. Ja, vi ska göra sådana kyrkförhör. Albin där kommer ställa frågor till mig och ska jag svara på dem. Nattvarden har jag aldrig testat förut och det har faktiskt varit väldigt kul att testa och testa hur det var på en riktig gudstjänst. Och må Guds goda ande leda dig på alla dina vägar. Amen. Kära konfirmander, ni är kallade att följa Jesus Kristus och vara hans medarbetare här i världen. Och på så vis göra Guds vilja synlig här mitt ibland oss.